Ja, det är väldigt märkliga reaktioner. De brukar stanna när jag kommer i rondeller så stannar de och bara tvärstannar. Och när polisen stoppar mig så är de oroliga att jag ska köra ihjäl mig, så fick jag säga till dem att jag kör väldigt försiktigt med den. För kör jag på något större än en hare då mister jag väl livet. Hallå, hallå! Nej men tjena! Hur är läget? Jo, det är alldeles utmärkt. Du ser ju hur soligt och fint vi har det ute. Så nu har sommaren kommit tillbaka, äntligen. Jag gick runt och tittade här, du har massa konstiga grejer här på tomten. Ja, jag har ju alltid vurmat för det som är lite udda. Jag tycker det är jätteroligt. Jag har något som ingen annan har. Det driver mig lite. Vad är det här för någonting? Ja du, det är faktiskt en gammal Formel V som har gått på bana en gång i tiden. Den fick jag för mig att jag skulle göra en bil som man kunde åka på gatan. För jag tävlar ju inte eller så själv. Och då har jag byggt om massor på den här bilen. För att kunna få den helt enkelt besiktigad och klar. Så jag har fått ändra massor med saker på den för att klara de kraven som det ställs då. Med blinkis och avgassystem och ljud bland annat och sånt där. Så jag har ju tagit den genom SFRO och sen registreringsbesiktat den. Så den är långt ifrån klar bilen. Så jag måste göra fler förbättringar, bland annat täcka den så den ser ut som en gammal racerbil från, den här är från 66-67 gissar vi. Så jag är inte riktigt 100 på vilken årsmodell det är, men den är en 60-talsbil i alla fall. Men vad var Formel V då? Ja, det var ju en klass som de började köra för att det skulle vara väldigt, väldigt billigt för människor att tävla i. Så det satt ju helt enkelt en folkvagnsmotor i dem. Och jag hade en kompis som bodde uppe i Skällinge här. Han köpte en sån här och åkte på isen. Då kunde man köpa en sån här på 60-talet för 3000 kronor. Färdigsvetsad med folkvagnsmotor. Som man typ kunde starta och köra då. Så det var ju flera firmor, eller i alla fall en racingplast i Butrecht som byggde de här. Fast det här är en beachcar-kaross. Så den är från USA tror jag de göt de här själva formen fram då. Så de tävlade i Europa och USA vet jag och i Finland och i Sverige med de här Formel V-klassen då. Men vad föddes idén att du skulle bygga en bil då? Ja, det kom sig när jag var 12 år gammal och var iväg i England med min morbror. Då var jag på de här racerbilstävlingarna du vet som de körde. De är ju lite tokiga där i England med alla gamla saker. Och då tyckte jag det såg så kul ut så jag bestämde mig redan då att någon gång så vill jag ha en egen racerbil. Och den drömmen har liksom förföljt mig hela livet och jag tänkte någon gång måste jag förverkliga detta. Och fattig smålänning som man är så bygger man själv. Så jag är uppväxt utanför Sävsjö så känner Bosse också. Då tändes idén att han kunde hjälpa mig med SFRO så jag kunde gå den vägen. Du pratar om Bosse bildoktor? Jajamän, Bosse Andersson bildoktor. Så han har ju hjälpt mig också så det gick att genomföra helt enkelt. Men var hittade du den här någonstans då? Ja, det var utanför Varberg faktiskt. Det var en farbror som skulle göra den i ordning men han var för gammal helt enkelt så han ville ju sälja den. Och då var den inte ihopplockad kan jag inte säga utan då var ju motorn bredvid och mycket var ju inte ditsatt. Det var bara rattstång och ingen ratt och saknas lite delar till den då. Men jag tänkte det behövde ju inte jag ändå i och med att jag skulle bygga en racerbil själv då. Så då har åren bara rullat på då. Och då har jag tagit, man kan säga från stolen och bak har jag byggt allting själv. För där var en folkvagnsmotor. Och det var 1300-klass och det var ju typ bara 50 hästkrafter i dem. Och då tänkte jag att jag måste ju ha lite bättre ös i den. Så då satte jag i den golfmotorn istället. Jag hade en Golf 16-motorsmotor som jag plockade faktiskt en hel bil, slaktade ner och tog elsystemet och knåpade ihop. Så egentligen är allting plockat ifrån den. Utan växellådan för den är längsgående. Så det är Audi 100s växellåda på den. För att jag ska ha den längsgående. Och sen var jag tvungen även att sätta svänghjulet från Audi 100 och startmotorn från Audi 100. Men då passade Bolt-on då på den Golf 16-motorsmotorn. Så bilen väger 600 kilo eller 602 kilo när jag var hos Bosse och vägde den. Och så är det 139 hästkrafter. Så den är 330 kilo lättare än en Golf GTI 16-motorare. Och det borgar ju för att det trycker på ganska bra.
trots att den är original då. Ja, det är ju egentligen en sorglig historia det här. Jag var ju tvungen att ha ner den till, vad var det? 82 decibel var gränsvärdet. Så jag tog helt enkelt 2 vanliga billjuddämpare och svetsade. Och när jag kom då till SFR och testade då klarade jag 81 decibel. Så jag klarade gränskravet precis då. Det jag tänkte göra nu, det är att bygga ett ordentligt extraktor. För det är vanligt gjutjärns. Ett extraktorgrenrör och sätta en snygg dämpare bak, har jag tänkt. Så man blir av med det här, för det är ganska tungt, helt onödigt tungt är det. I och med att det är 2 dämpare så. Så jag ska nog kunna bygga säkert något lättare utav kolfiber eller någonting jag har tänkt. Den originalkåpan som var till bilen har jag kvar, men den är lite för liten. Så jag kommer att få bredda den antagligen då. Och se om jag kan få till något snyggt då, runt så han blir svart hela vägen så. Så någonting ska jag nog försöka att få ihop. Men jag får knåpa lite på det i hjärnan först. Hur det ska se ut. För han blir väldigt lång bilen. Han blev ju det när jag la motorn på det hållet. Så jag vet inte hur det kommer att se ut. Men det är också, är det någon som har några tips så får de höra av sig. Om hur man skulle kunna lösa det på ett snyggt sätt då. Hur har resan varit då? Ja, den har varit både rolig men bitvis ganska svår i och med att det är lätt att man gör fel på vägen. Om vi tar då som exempel framifrån så var jag tvungen när jag besiktigade, för jag hade MC-blinkis. Då satte jag på gamla blinkis från en Sirocco för att det ska stå rätt märkning. Det måste vara märkt bil och märkt 1 fram, så det räckte inte med den E-märkning som jag trodde. Och likadant på mitten så hade jag Audi blinkis, men då satt de för långt in. Så då var jag tvungen att sätta ett elrör där. Och sen är det ett grythandtag som vi trädde på den på. Och så vart det godkänt så. Trots att det ser bedrövligt ut. Så det får jag väl göra någon snyggare historia nu i höst här. Det var bara för att jag skulle kunna få den besiktigad. Det är därför det ser så illa ut. Baklyserna är väl också någon grej som jag ska byta ut. För det är faktiskt ganska enkelt. Det här är från en sån extra grej man kan sätta om man har släpkärra. Eller dollykärra. En sån här extra grej man köper på Biltema eller så. Men då var jag tvungen att såga itu den här, för jag skulle ha 60 cm mellan lyserna. Det var han väldigt noga med. Så jag bara sågade itu den och flyttade ut den. Så det här är ju egentligen besiktningsgrejer som jag har som man kan kanske byta ut sen till något snyggare med så småningom. Så det är lite knivigt det här med, man lär sig med besiktningen. Vad man får göra eller inte får göra för att kunna få igenom den. Men när jag hade ju åtgärdat det här då gick det ju jättebra. Absolut inga problem att besiktiga den. Många tror inte att den är besiktigad och att jag kör olagligt med den, men den är ju besiktigad och klar för gatan. Vet du. Så jag uppmanar alla som har någon dröm, gör den. Det är väldigt roligt. När det väl är klart så blir man jätteglad. Nu ska jag berätta en annan rolig grej för er här. Original så sitter det ju givetvis en sån vanlig vajer till hastighetsmätaren. Och då är den ju väldigt kort, den vajen. Så jag gjorde faktiskt så att jag svetsade ihop 3 vajrar. Och det har faktiskt hållit en. Så det är ganska kul. Jag har migsvetsat ihop 3 vanliga vajrar här. Hastighetsmätarvajar. För den blir väldigt lång. Den blir 3,10 lång. Så är det någon som har några tips. Det ska vara någon firma som tillverkar hastighetsmätarvajrar så jag kunde slippa att svetsa ihop vajen. Men den har hållit en. Men sen har jag gjort dubbel här, för jag har satt dit även en cykeldator som går analogt. Den är där. En billig historia från Jula som man kan köpa för 170 kronor eller vad det var. Och sen satte jag en givare bara hjulet här. En liten magnet. Så varje varv hjulet snurrar så ger det en signal till den. Så då är det godkänt även med en cykeldator. Men inte med GPS, för då säger de att den funkar ju inte när man kör i tunnlar. Så det är inte godkänt, så det måste vara en analog sån. Men det är ju en fördel, för de är ju väldigt billiga att köpa. Och det funkar klockrent, inga problem. Var skruvar du någonstans då? Jag har varit i garage, men mycket nu senare våren har faktiskt varit ute. Så det går även att skruva ute, tro det eller ej, men det har jag gjort mellan regnskurarna. Vi bor ju i ett sånt land där det händer att det blir sol, men det är ju inte så ofta, tyvärr. Men då har jag skruvat när jag har hunnit. Och då har man kanske legat och funderat på natten hur man ska göra en viss lösning. Och då har man kommit på, nej men då ändrar man den lilla grejen.
Och så, ja, då lyckades det och ja, så går man vidare till nästa som man har misslyckats med. För det har varit så under den här gången att många har sagt att du kan aldrig besiktiga den, aldrig få den på gatan, men det har ju varit drivkraften och bevisa att de hade fel. Så det är väldigt roligt faktiskt. Här är också en rolig grej. Jag var ju tvungen att fylla på bensin. Så det har jag tagit från en VW Polo, det här locket som är plast. Och sen har jag svetsat ihop en tank då i rostfritt och sen ja, locket är faktiskt från en mässingsdunk tror jag. Så det funkar ju liksom, snäpper in och stämmer in ganska bra, så jag har bara spacklat in det så. Ja, det är väldigt märkliga reaktioner. De brukar stanna när jag kommer i rondeller så stannar de och bara tvärstannar. Och när polisen stoppar mig så är de oroliga att jag ska köra ihjäl mig, så fick jag säga till dem att jag kör väldigt försiktigt med den. För kör jag på något större än en hare då mister jag väl livet. Jag kan köra med den, men det är ju inte mer än så. Det är mycket jag måste rätta till nu med bränslet bland annat. Att jag måste göra jag har ingen förpump i den, så när jag ger full gas då vill han inte riktigt. Så jag märker det att det är mycket förbättringspotential på den här bilen för att få den riktigt bra, om man säger, att åka med. Men jag ska väl göra lite nu i höst-vinter när jag åker och ställt in den. Men mellan solstrålarna har jag tagit en sväng in på stan och sådär. Och jag får många tummen upp på den och folk undrar vad det är för någonting. Så det är väldigt roligt faktiskt. Alla blir glada när de ser den i alla fall. Även om jag tycker vissa saker ser bedrövliga ut, men så är det ju. Den är hemmabyggd. Sen har du en BMW som har sett sina bättre dagar. Ja, den är ganska miserabel, i alla fall när man ser den så här. Vissa detaljer är väldigt rostiga på den kan man säga. Det är liksom lite extra ventilationshål i motorhuven bland annat och så. Så den är också lite intressant, men den har bara gått 6000 mil, så jag tyckte det var synd. Och det är en kompis som frågade, ska du köpa bilen eller åka på skroten? Och då tyckte jag var väldigt synd, för inredningen är jättefin i den. Men den har stått som reservdelsbil i jättemånga år, så den var väl egentligen donatorbil. Men farbror som ägde den, han dog ju som alla brukar göra och där är det. Och då tänkte jag någon gång när jag får tid så ska jag väl försöka få ihop den. Jag tror att den här bilen hamnade under en presenning på grund av en krockskada på dörren. Han ställde undan den, för då var det inga pengar i de här bilarna alls, utan då var det donatorbil helt enkelt. Och därför har den stått i så många år. Det här är en BMW 2000? En BMW 2000 ifrån 68 är den. Så den är ju, ja vad blir den? Den blir ju 55 år va? Det var inte lite rost på den här? Ja, lite lagom är det. Jag har sett värre, men den är rätt så rostig. Taket såg inte så fräscht ut heller. Nej, det är ganska stora lufthål där. Jag funderar på om man skulle sätta lite taklök där. Men jag får väl svitsa taket lite grann så förstärka upp det, så går det nog ha det så. För jag tänkte faktiskt göra en rat utav den bilen, för den är för dålig för att göra i originalskick igen då. Men det är säkert att det går att få den besiktigad, det tror jag. Det ska nog inte vara några större problem. Det är en M10-motor i den här, som det heter. Den går runt väldigt lätt faktiskt, det gör den. Men det är ju den har stått och rostat i så otroligt många år nu, så den behöver ju lite handpåläggning. Så det roligaste är väl egentligen om man får igång den och kunna få den besiktigad och kan köra med den helt enkelt. Det hade varit jätteskoj. Sen hur fin den blir, det får ju betraktaren avgöra. Men jag tror att det blir en väldigt rolig bil om jag får den på vägen faktiskt. Men du hade fler grejer va? Det finns lite till här. Det tar inte slut så lätt, vet du. Så vi får nog gå bort lite till en annan bil här. Så får ni se om ni känner igen den. Det här är en Lloyd. Ja, det är en jätterolig bil faktiskt. Alla blir glada när de ser den. Lloyd LP 400 heter de. Från 1955. Ja, den är inte jättevanlig idag. Men det var ju en vanlig bil på den tiden. För den var väl det billigaste du kunde köpa. De började på 2400 kronor ungefär. Kunde köpa en helt ny Lloyd då på 50-talet för. Så det var många som köpte dem. Får jag en lång historia kort. Vi hittade den. De hade dragit ut den i ett kärr kan man väl säga. Så min gode vän hade köpt den här för 50 kronor då på 60-talet. Men till slut så var inte bilarna värda någonting, utan de drog ut den i skogen helt enkelt. Hade plockat motorn och gjort en hästkärra utav chassit. Så jag frågade min kompis om den fanns kvar.
om vi kunde åka och titta var han la den, och mycket riktigt så låg den kvar där, det som var kvar utav Lloyden. Och där har den legat nu sedan 1960. Så vi vek ihop bilen och la den i en Fiat Uno i bagagerummet. Och de som vet hur liten en Fiat Uno är vet ju också att det var inte så där jättemycket kvar utav bilen. Men sen så började vi faktiskt svetsa ihop den nu med lite plåtdelar och sådär. Den är rätt så sliten, det får jag väl ändå erkänna, men jag misstänker, förstår du, att plåten som Lloyd hade, det var nog överblivet kanonmaterial ifrån kriget, så det är extremt bra plåt i dem. Det är inte som moderna bilar som rostar upp på en eftermiddag, utan den här kan ligga i ett kärr i 60 år, så klarar den sig i alla fall, vet du. Så här ser han ut invändigt. Där har du en rätt behändig motor där. Den är på 400 kubik och 13 hästkrafter. Oj då. När man sträcker ut på E6 med den i 75 km, då ylar han ordentligt. Så sitter det dubbla tändspolar här, satte de dit, vet du. Det var likadant på Trabanten, de hade likadant system kan man säga, men de var lite större de motorerna. Så de här motorerna fanns ifrån, nu är det 400 kubik, men den första som kom var på 300 kubik och då var det 10 hästkrafter i den. Men sen ökade den till hela 13 hästkrafter sen. Du kan ju tänka dig, vet du, vilken skillnad det gjorde. Man har ju mycket planer, men de kunde få den i alla fall körbar, för motorn går ju. Så jag måste upp kopplingen på den och koppla in lite lys och sådär, så är det inte helt omöjligt att besiktiga den här också. Även om folk inte tror det så går det. Det här är väl det enklaste bilen man kan tänka sig. Det finns inte massa onödigt, utan det är bara lyse, blinkis, växelspak, motor. Det finns absolut ingen lyx i den här bilen. Detta är en mycket, mycket ovanlig bil. Det är en Brogsal är det, ifrån Tyskland. Och de här bilarna byggdes utav 2 bröder, har jag fått sagt till mig. De hamnade på Skansen och Gröna Lund och Liseberg på 50-talet, så körde de tydligt med de här. Men mer än så vet jag faktiskt inte om dem. Jag vet inte om de rullade på tivoli i övriga Europa eller så, ingen aning. Så det är mitt senaste inköp här nu som jag tänkte. Ytterligare ett galet projekt som man har gett sig på. Så jag skulle vilja ha den så man kunde köra med den på vägen om det till och med hade gått. Ja, det går att rigga in den som bil, men det är mycket svårare, så antagligen kommer jag att rigga in den som motorcykel. Så jag kommer att sätta en MC-motor i den. För då slipper jag faktiskt ha back på den också. Det är heller inte krav, och lite enklare med effekt och blinkis och allting sånt. Så det hade varit jätteskoj, för det går att sitta 2 vuxna personer i den. Och till och med en liten torpedvägg är det, så jag ska kunna få dit ett litet servo och sätta på skivbromsar fram och så på den. Det är tanken. Men sen ska det lackas och poleras och så det är ju mycket jobb innan jag har kommit så långt. Men jag tycker att det skulle vara jätteroligt att kunna få ut den på vägen. Den är gjord av glasfiber. Däremot de här listerna som är på, som är ganska snygga, som man kan polera upp, det är aluminium. Gjuten aluminium är det. Och här är det till och med, jag har sett till och med när jag har polerat att det är lite mässing i. Så vissa detaljer är nog faktiskt mässing också. Så de har kromat på. Men i och med att bilen är från 50-talet så har det ju hänt lite på de här åren. Den har ju oxiderat ganska illa här på det som ska se ut som krom. I och med att det är aluminium. Men jag tror att det ska kunna gå att fixa. Och du har ju lite grann att göra. Du har ju 3 bilar som du ska fixa. Ja, det har jag. Så den här kanske får ligga lite i malpåse, jag vet inte. Men får jag lust så får man väl börja polera upp lite lister i höst och sådär. Så till slut hoppas jag den blir färdig. Hörru, jag skulle gärna komma tillbaka och se hur det går för det, typ med BMW:n, om du får den registrerad, eller Lloyden eller... Absolut, ja. Du är så välkommen, så det hade blivit jätteroligt. Visa att det också kan bli färdigt. Hej då, vi hörs!